Hej och välkomna till fredagsbiten. Hej ja. Yes. Det är entusiasm. Double X. Vi ska bjuda på fredagsbiten naturligtvis. Waka waka. Eller hur? Ja. Ja. Jag sa ingenting för jag trodde du hade läst det fel. Jag har köpt mig en autistisk. Ja. Ja, vi ska ta ytterligare en Berghagen tänkte vi. Han gjorde ju så mycket bra tycker jag. Oh, vad bra han är. Bra program. Är det bra? Börjar så hänger vi. Jag börjar jag så får ni hänga på. Ni. De också. Ja, ni får också hänga på om ni vill. Det är någon som står hemma och snygg spelare där. Det är bra. Ta fram instrumenterna hemma och var med oss. Det går i E. Och sen blir det några stick där som går i radet. Jag har köpt mig en akustisk gitarr sen den dagen du träffar mig. Så här står jag med min nya gitarr och min kärlekssång till dig. Du har allt det där som flickor ska ha. Jag vill ha er båda nära. Min gitarr och du och jag, tillsammans kan vi få det bra. Jag har inte några pengar, men min gitarr, den har nya strängar. Jag har en akustisk gitarr, min kärlekssång till dig. Tillsammans kan vi få det bra. Jag har inte några pengar, men min gitarr, den har nya strängar. Jag har en akustisk gitarr sen den dagen jag träffar dig. Så här står jag med min nya gitarr, min kärlek. Trevlig helg, trevlig fredag.
Puss och kram. Hej då. Höjer de där borta. Hej då.